Tja, det är jag som är Keo. Jag fick häromdagen en kommentar på Instagram som löd: hej Keo, du verkar ha ett så himla intressant liv. Nu är mattan helt blöt, varför gjorde jag så för? Kan du inte berätta för oss hur dina dagar ser ut? Ja, nu måste jag torka upp här. Och ja, visst så händer det ganska mycket roliga saker i mitt liv då och då. Men nu när jag har flyttat till Stockholm senaste månaden och har haft semester, varit arbetslös, så har det inte hänt särskilt mycket under mina dagar. Så jag tänkte så här: fine, roligt, jag tar den här kommentaren som en utmaning. Så jag skrev ner alla mina klockslag under gårdagen igår för att se vad som egentligen händer i mina dagar. Och nu vill jag att ni ska få se den nakna, ärliga sanningen. Så här ser alltså en vanlig dag under sommaren ut för mig. Jag börjar dagen med att vakna upp i min säng. Eller ja, vart skulle jag annars vakna? Jag skulle väl inte vakna på bordet direkt. Eller jo, vet ni, det här är min video, så nu väljer jag att vakna på matbordet. God morgon världen. Och eftersom jag är, inget skämt nu, nästan halvblind, så sätter jag i mina kontaktlinser och tvingas då se alla mina pormaskar i HD. Trevlig syn. Sen går jag och äter en macka med exakt samma pålägg som jag haft i 2 år. För att jag är en otroligt spännande individ som vill prova nya saker. Sen tar jag mina vitaminer. Det är inte gott, men det är bra med vitaminer, barn. Sätt dem inte i halsen bara. 10.00 börjar Dr. Phil och jag sitter fastklistrad vid TV:n och försöker lösa alla bråken åt personerna. Och 10.50 börjar jag fundera på om jag ska ta tag i mitt liv och kanske göra något vettigt istället. Men 10.55 så börjar ett dubbelavsnitt av Dr. Phil och jag kollar igen. Och efter det går jag och sminkar mig och låtsas som att jag är Beyoncé som har sålt ut Friends Arena. Jag skulle inte ens sälja ut mitt vardagsrum. Och sen kollar jag om min gräslök har växt någonting. Ja, det står att den borde växt efter 2 veckor och det har gått 1 månad, jag vet. Sen så är det lunchdags och jag lagar något smågott och som jag alltid måste skicka till min mamma på Snapchat för att visa att hennes dotter mår bra och äter som hon ska. Ja, ni vet hur föräldrar är. Och ja, och här försöker jag att gå ner i spagat. Jag misslyckas varje dag och ger upp ganska snabbt. Och efter det så blir jag lite småtrött och lägger mig för en liten powernap. Jag vaknar allt jag vet Hampus kommer hem för att jag tror att det är en inbrottstjuv, så jag försöker att attackera honom. Men sen så löser vi det och spelar kort eller något annat spel och jag blir förbannad för att han alltid fuskar. 18.00 kollar jag min gräslök fortfarande växt. Och därefter käkar vi och kollar på någon film ihop och jag måste alltid fråga Hampus om vem det är som egentligen dödat vem för att hänga med i handlingen. Och ja, och efter det så går jag och lägger mig. Och jag har ofta fått höra att jag nästan varje natt pratar i sömnen och en gång förra veckan har ramlat ur sängen. Och det här som ni hör nu, det är saker som jag faktiskt har sagt på riktigt under förra veckan. Räntan i den kinesiska banken har höjts med 17,5%. Det var inte lite. Jag tycker att prinskorvar har rätt att bli kallade små falukorvar. Så ja, ett otroligt intressant liv. Men ni vet, mina dagar går lite till och från. Man måste själv behandla dem som man själv vill bli behandlad. Nej, det där var helt fel ordspråk i det här sammanhanget. Jag säger som Forrest Gump: life is like a box of chocolate. You never know what you're gonna get. Jag är osäker om det där passar in här heller. Så, jag hoppas att ni tyckte om videon. I så fall så får ni jättegärna trycka på
tummen upp för då blir jag jätteglad. Och så får ni inte heller glömma att kommentera och prenumerera. Och så hörs vi nästa vecka. Är ni med på en big bang? Arigato motherfucker.